Jag blir alldeles lycklig av den här boken. Den får mig att skratta, våga drömma och komma ihåg att det är en god idé att älska sig själv och njuta av livet innan det är för sent. Ärligt talat så tycker jag så mycket om den så jag vet inte hur jag ska börja den här biblioterapisessionen. Ska jag utfärda en varning? För att det här är en bok som gör dig sugen på bakelser, vin, ost och ja, livet. Eller ska jag fråga dig om du har gjort det där personlighetstestet där man får veta om man är röd och bestämd, grön och harmonisk, blå och strukturerad eller gul och kreativ. Eller om du kanske bara känner dig osynlig, precis som Agneta gör. I så fall ska du läsa den här romanen och blomma. För om Agneta hade träffat en läkare i början av den här boken, då hade hon troligtvis fått diagnosen deprimerad. Som tur då. Att hon inte gör det. Istället svarar hon på en ganska märklig annons och till sin egen och alla andras förvåning befinner hon sig snart i en liten by i Provence och äventyret kan sannoliken börja. Och där visar det sig också att Agneta var ju bara osynlig när hon var på fel plats bland fel människor. Så om du längtar efter färg och att få känna dig mer levande, då ska du kasta dig över den här ljuvliga romanen.